liksom beröra mig. Jag syns att det är, alltså musik, det må gripa mig för att jag ska kunna förmedla det jag önskar att förmedla, så må jag, det må ju liksom vara genom hela mitt system och jag må føle att jag är i ett med musiken. Och med text och det hela. Så då, och då har jag ju, alltså när jag känner liksom också att när jag har den rösten jag har, så må jag också välja musik som passar till rösten. Och då blir det många olika genrer, för det är det jag har vuxit upp med också. Så det, då blir det bara sånt. Precis.